Välkomna till geovloggen. Idag tänkte vi ta en promenad in på Landeryds hembygdsförening. Vi verkar vara ganska ensamma denna kväll. Här inne ska det finnas 5 labbsteg och en tradd. Och sen blir det bonusmys på den här labben då. Här har vi smedjan. Detta var Harvestad gårdsmedja och den är troligtvis byggd på 1600-talet. Närmare uppgifter har inte gått att få fram. Smedjor var ofta enkelt byggda hus som placerades en bit från den övriga gårdsbebyggelsen eftersom brandrisken var stor. Denna smedja är speciell med dubbla murar, precis som klostermurar. Dessa talar för att byggnaden kan ha använts i annat syfte tidigare. Det var första steget här som ni precis hörde att klarade, här vid den här scenen. Det visar på att man sitter här och har lite små konserter här på somrarna. Nu ska vi gå upp till nästa steg. Här kommer vi fram till klocktornet. Eller klockstapeln som det står här. Denna klockstapel var det först som flyttades till hembygdsföreningen 1992. Den stod tidigare på kullen nära magasinet vid Harvestad gård. Och Harvestad gård ligger 350 meter härifrån. Nu är vi inne på själva gården som är omringad av fina röda hus. Vi ska gå bort till torplaggården. Ett litet rött hus här. Hur många djur finns det vid skylten vid dörren? Här har vi Lenastugan som flyttades till hembygdsföreningen 2015 efter att kommunen sålt den till föreningen för 1 krona. Ja, det var inte mycket. Den låg förut i skogsdungen borta vid Byggmax. Där låg den rofullt, men nu närmare till Sistans bebyggelse och stugan skulle rivas eller flyttas. Lenastugan ska uppförs på 1890-talet på övre Ullstämmans ägor, men stugans namn tillkom först under mitten av vårt förra sekel. Innan dess hade stugan inget namn. Det var en änka vid namn Lena Karlsson som bodde i stugan. Sista steget här och så avslutas vid klockstapeln som jag var vid för en stund sedan. Vad finns på toppen av klockstapeln? Jag gissar på... Pling! Var den klar? Trevlig runda. Jaha. Ska vi se. Det var ju en tradd på det här området också. Vi går och kikar på den. Här har vi Bergdalen. Torpet Bergdalen flyttade till hembygdsparken 1993. Den stocktimrade byggnaden är sannolikt uppförd 1877 och ersattes av tidigare torp på samma plats. Det börjar skymma. I skogen är det extra mörkt. Oj. Har vi något? Va? Inside tree. Det är inte så många ihåliga träd här. Men det är ju här borta. En tradd här med svårighet 2.
Ingenting där. Men här är ett bra träd med hål i alltså. Inga andra träd som är hål i. Små dessutom. Jag fattar inget. Ja, det vart ju mörkt fort. Det tog bara några minuter så vart det kolsvart. Det är knappt att filma någonting. Nej, men det var en trevlig hembygdsförening det där. Har ni vägarna förbi Linköping så ta en promenad och ta de här labben. Vi hittade dock inte den där traditionella där så att ni får väl göra ett försök där. Jag tror det var så att den var fel koordinater på den. Men tack för att ni tittade på den här videon. Prenumerera, kommentera och gilla. Så hörs vi snart igen. Hej då!